igen inför Smålandsderbyt i Vida Arena. En första tick där Josef som vinner den tickningen, lagkapten för Växjö. Täcker pucken på ett förnämligt sätt. Skottet som Larmi lämnar retur på. Det var ett tungt avslut från backposition. En av ligans absolut vassaste backar lägger den passningen. Framför kassen är det flera spelare och Kossila är nära att göra mål igen. Med Kossila. Med Kossila. Och titta! Ja men titta, han kan gå på vatten där finnen. Det är tredje matchen, det är tredje målet. Det finns ingen lucka. Han trär i den ändå. Framför kassen finns Orna. Och där är han på returen och pucken i mål. Oskarshamn kvitterar och visar fortsatt att man kan lira powerplay även om andra enheten är inne. Och då är det Oskarshamns klacken som jublar högt. Båda klackarna. Ja, det är Kossila. Växjö Lakers klack sjunger Börje. I Oskarshamn klapp svarar med Salming. Och ytterligare en vacker hyllning. Ytterligare spel 5-4. När Suomela gör vad då? Ja, titta dragningen, titta målet! Vilken ishockeyspelare det är! Det är en av SHLs absolut bästa som gör på det där viset. Han gör sitt tionde mål. Suomela har den på nytt. Suomela! Och Karlqvist i stolpen! Mål så hårda! Tre mål samtliga i powerplay. Det var 5-3 nu. Och 1-0 Växjö har blivit 1-3. Oj! Nej! Aj! Hur gick det för Joel Persson? Rosén kommer dit sent. Det var... Han går på fel spelare tror jag i och för sig. Men Joel Persson står på benen, men det var en tackling som tog i huvudtrakten. Och jag är lite orolig för 94, Joel Persson. Så att det inte är adrenalinet som gör att han står upp. För det... Så ofta hittar. Skottläget kommer för Kossila! Kossila är ruskigt het! Han är hetare än alla vaffeljärn i Småland! Pucken hamnar hos Karlqvist. Boxar den! Och superkedjan från Döderhult slår till igen! Ett långt, fenomenalt anfall! Joel Persson. Och så passningen som är som en saga! Vilket lir! Vilken lirare! Och det är 3-4! Bra lägen. Varsågod och skölj, här får ni läge. Här kommer Koivisto och här kommer Bengtsson. Titta! Det är Rosén! Vad gör Robert Rosén? Målet var tomt! Och i så fall vinna mot serieledarna för andra gången. Men här kan pucken... Nej, det kommer inte loss. Då skjuter han i mål! Jag tänkte säga, är han alldeles från vettet? Med 3 sekunder kvar eller 4, då skjuter man inte. Då lägger man ut pucken in ur zon. Men nej då, spelar man i Oskarshamn tröja, klart man skjuter. Åh, Jesus! Eller var det han tänkte där, Martin Filander? Oskarshamn, 3 raka förluster. Kom till Växjö för att möta serieledarna.